Oj, har vi någon krok? Kolla vilken fin! Hej! Ska jag ta den här? Så sparar du den där och äter upp den. Nej. Yay! Den var ju jättefin. Ja, han tog på den där. Ja. Fan vad kul. Kolla vad fin. Wow. Fasen vad. Kniven. Shit. Alltså, jag får ont i armen. Det är ju kul. Det ska det vara. Det här är ju jättefin. Jag orkar knappt hålla i den. Håll i den, håll fram den. Oh, det måste ju vara en av dina största. Det var ju jättetjock. Ja, väldigt tjock. Det ser man på ryggen. Snyggt. Så här kommer nästa. Så. Är det en kveita? Ingen aning. Jag har aldrig känt den. Jag kan aldrig. Om det hade varit en gädda eller en abborre kan jag säga. Stark var den. Åh, oh, fin. Oh. Oj. Oh. Det var bra. Nej, men jag filmar mig själv. Du har så runt min egen dina. Kolla, han får en prutta. Han är ju närmare. Oj, ser du? Det är stort där. Ser du den, Rebecka? Oh. Ser du? Jävlar! Det är en kveita. Nej, det är en torsk. Det är en stor torsk. Rebecka, ta huggen. Men det är inte mitt fel att vara missat. Är det en stor torsk? Eller en kveita? Det är en gammal stopp, tror jag. Inte fisk. Jag lovar att den här är ditt rekord. Det här är mitt rekord. Det här är kveita. Nej, släpp. Du vet inte ens vad det är. Det är en stortorsk, tror jag. Nej, det är en kveita. Nej, en stortorsk. Jo. En stortorsk. Åh, kolla! Oj. Ja. Jag sa att den sitter konstigt. Ja, den sitter. Linan kommer gå. Bra, Robert. Större draget. Wow. Men alltså, torskgröva här.
Kröva. Men han har just det. Nu är det första scenen. Oj, han är sätten. Wow, vad kul. Tjockis. Oj, oj, oj. Nu är vi nära. Stora ögon. Ska jag ta stödan? Ja, ta koll på. 4 kilo va? 4 kilo. Ja, 4 kilo. Ja, 4 kilo. Vad var den andra? 4,8. Ta den. Ja, då var det en liten. Men det var jätte. Jesus. Det där var, alltså, vad är det på djur? Jag vet inte. Vad är det för något steg? Jag ska öka spärra. Ja. Vad fint. Ja. Riktigt fin fisk.